Vi har precis firat palmsöndagen. Den dagen när Jesus red in i Jerusalem under folkets jubel och lovsång och tillbedjan. En stor förväntan i luften att här kommer han, kungen som kommer att liksom se till att allting blir bra. Men det går inte lång tid utan folk förstår att det blir inte som de har tänkt utan det blir på ett annat sätt. Och jag vet inte hur det är för dig. Kanske är den här påsken som ligger framför en tid när du har tänkt att det skulle bli på ett visst sätt och så märker du att det blir inte så. Då skulle jag idag bara vilja påminna dig om att Gud, han tänker inte om, han överraskas inte. Utan hans ord, det står kvar. Han som har sagt att jag har fridens tankar om dig. För att ge dig en framtid och ett hopp. Det är han som är påskens Gud. Tänk på det.